och välkomna till Bjärekraft. Idag ska vi gå igenom en av de vanligaste frågorna som vi får här, nämligen hur man kopplar upp sig mot internet. Antingen så beställer man en internettjänst via oss här på Bjärekraft eller genom en av våra tjänsteleverantörer som finns i det öppna stadsnätet. När man väl har fått sin internettjänst så levereras det till den här vita boxen och man kopplar då upp sig från boxen i LAN 1, antingen direkt till en dator eller, som vi rekommenderar, till en router. Man kopplar då in sig till ingången i routern här. När du har kopplat upp dig mot routern så klickar du igång den genom att trycka på den här knappen. Sedan kan du koppla in flera enheter i de andra portarna, såsom en TV, Apple TV eller flera datorer. Du kan också surfa genom det trådlösa nätverket som routern skickar ut.